Hej, Niklas Folkegård här på kursen 3D-modellering och animation i open source-miljö. Den här videon är del 8 i en serie instruktioner för uppgift 8 på kursen. Vi går igenom armaturer, riggning och shape keys i uppgiften. De detaljerade instruktionerna för uppgiften hittar ni i den skriftliga versionen. Och den hittar ni på kurshemsidan. Längst ner till vänster i bild så ser ni mina tangentbordstryckningar och musklickningar och liknande. Det kan vara bra att ha koll på. Videon använder Blender 2.78c. Om det ser annorlunda ut i ditt program så kan det bero på att du har en annan version. I den förra videon så skapade vi en enkel animation av krypet som klättrar upp på en låda. Och nu ska vi ändra timing och spacing i den här animationen då. Jag splittar upp fönstret i två och öppnar dope sheet. Så där vill jag liksom ha kvar animationen lite på sidan här så jag kan tjuvtitta på den efterhand som jag jobbar. Och sen så vill jag titta på de här keyframesen. Och nu när jag ska animera eller justera timingen i animationen, då vill jag också ändra interpolationstypen till constant. Jag markerar alla punkterna här i dope sheet så trycker jag T och väljer constant. Det gör så att animationen liksom hackar fram. Det ser lite stolpigare ut, men det kan också bli lättare att se timingen och hur timingen påverkar animationen. Det jag vill göra här i animationen, det är att flytta lite grann på enstaka keyframes. Flytta på, kanske se till så att kroppen går före eller går efter benen. Vi provar att ställa in så att kroppen kommer efter benen. Och då gör vi så här. Jag har råkat få med lite annat också. Jag avmarkerar det. Så där. Nu har jag bara Bugmaster benet då. Och vad sa jag? Det ska komma efter benen. Så först går benen och sen kommer de senare. Då får jag flytta de här åt höger. G, X. Så flyttar jag dem. Två steg till höger. Och så tittar jag vart. Så där. Helt okej. Okay. Jag kan markera några stycken. Och flytta tillbaka dem. Dx minus 1. Så där. Så får jag en lite ojämnare förflyttning utav de här kroppen då. Så, och sen så kan vi också titta på då de höga knäna som här har vi höga knän. Så. Och där har vi höga knän. Så, det är handleback L och handleback R. Och det är den och den. Sen är det 10 bilder ute senare, va? Nej, det är 20 bilder ute senare. Det är här borta. Där. Och här. Och här. Och då kanske de ska komma... krypet kanske ska lyfta väldigt fort på knäna. GX... minus 2. Så, sen så tar vi några av de här då. Flyttar fram dem igen. GX 1. Så. Titta hur det ser ut. Ja, det kanske ser bra ut. Ja, men det får duga. Nu ska vi se. 6, där hade vi dem uppe. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Då är de nere. Men är de där, va? 1, 2, 3, 4. Där var de, ja. Just det, så. Handleback R, handlefront L. Det är de där. Och då är det den. Och den där. Och den där.
Det borde vara dem. GX minus 1. Kör vi på den. Flyttar den bara lite grann där. Så. Och så tittar vi hur animationen ser ut. Yes. Det får duga. Jag ställer om interpolationstypen till först till linear och ser hur det blir. Det är redan lite mer dynamiskt när det liksom inte allting kommer samtidigt. Ställer jag om den här till bezier. Så, det börjar definitivt bli någon sorts karaktär över den här krypets sätt att gå på. Nu ska vi gå slå över till grafeditorn. Den har vi här borta. Och det vi ska göra nu, det är att titta på fotstegen vart och ett och i höjdled framför allt. Så jag markerar handle front L och så väljer jag Z location och sen under view så väljer jag only selected curve keyframes. Så. Och så kan jag zooma in lite grann här. Nu kan jag gå in på varje sån här punkt på kurvan. Och så gör jag så att den övre punkten så, som jag ser, den skalar jag ut lite grann så att den blir lite flackare. Och en undre punkt här, det betyder att foten är på väg ner. Och då vill jag att foten ska sättas ner skarpt i marken. Så jag trycker V och så väljer jag vektor som keyframe handle type. Så. Och sen så skalar jag ut här borta. Och här går foten ner igen. Då trycker jag V och vektor. Och här skalar jag ut lite grann. Hoppsan. Ja, så där kanske. Skalar ut lite grann. Och V som är vektor. Och S. Så där. Det var den det. Hade jag gjort någonting åt den här? Nej, det hade jag inte. Det måste jag göra. Nu ska vi se, nu är det inte så många kvar va? Handle front L har jag tagit tag i. Jag ska flytta in den där lite grann så den går liksom fortare. Där kan den få gå lite långsammare. Så, och samma där. Men där kan den gott och väl få gå ner så där. Det var handle front L, handle back L. Och sen handle back R. Så där någonting och sen har vi en sista här som ska ställa till.
Och det är det här som man brukar kalla för spacing, det vill säga hur egentligen hur liksom avståndet mellan de olika nyckelpositionerna i animationen, hur det ser ut. Om det går liksom fort in i en rörelse, fort ut ur en rörelse och så. Det styr man smidigast i grafeditorn, tycker jag. Sådär ja. Vi tar och tittar på detta nu då och ser hur det ser ut. Ja. Sådär. Jag är nöjd med den där. Man kan ju alltid hålla på och fixa mer och mer med en animation. Men det här är ju en kort instruktion och vi ska mest bara prova att jobba med timing och spacing. Och det har vi gjort nu. Och fötterna slår i ganska fort i backen och krypet hoppar fram upp på den här boxen. Ja, så att här någonstans är jag nöjd och då gäller det bara att spara filen och sen ska vi i nästa avsnitt ska vi titta på det här med shape keys och sen ska vi titta på hur man lägger ihop allt det här så småningom då. Så att jag sparar här och så ses vi i nästa video. Tack och hej!